Hej, bonjour, god dag, salam. Välkommen till julkalender 2017 med Trödigt. Det är så här att från den 1 december till den 24 december så lägger jag upp en ny video varje dag, en ny utmaning varje dag som ni ska göra. Efter ni har gjort det, kom ihåg att filma er själva och lägga upp antingen på Instagram eller på YouTube. Om ni vill ha mer beskrivning om hur ni gör, gå tillbaka till lucka 1. För där har jag pratat mycket mera. Dagens utmaning i alla fall, utmaning nummer 3 eller lucka nummer 3, går till så här. Ni tar ett vitt papper och sen så ritar ni en snögubbe, er bästa snögubbe som ni någonsin kan rita. Det här är min bästa snögubbe tyvärr. Så här ser det ut. Jag visar även från den här vinkeln. Så ni förstår hur det ser ut. Hur en snögubbe ska vara. Och efter jag har gjort det, ta kort på det, lägg upp det på Instagram. Hashtagga julkalender 2017 med Fredrik. Eller så kan ni bara göra en liten video på när ni ritar själva. Och så visar ni upp den så här. Hoppas att ni ser det. Ja, det var allt. Tack så jättemycket. Vi ses imorgon. Vad ska jag gå nu?